All ära till namnet Jesus Kristus. Med Herrens nåd och kraft och smörjelse av den heliga ande har vi gått ut idag. Vi har haft bön i vår Herrens namn. Och evangeliet ska predikas och Herrens ord ska sprida sig. För att människorna ska veta att det finns hopp och förlåtelse och befrielse och försoning med Gud. Och förvandlingen och ett evigt liv genom vår Herre och frälsare Jesus Kristus. I Jesu namn. Amen. Amen. Halleluja. Jag tror på dig att du är Guds son som kom till jorden och dog på korset för våra synder och återuppstod på tredje dagen. Snälla, kom in, förvandla mig. Jag är redo att lägga mitt liv till dig. Men måste man be när man käkar? Alltså, är det såhär en lag för det att det ska vara matbön? Nej, det är ingen lag. Varför gör man vitt? Alltså, när heliga ande flyttar in i våra hjärtan, då vill vi tacka för allting. Vi vill tacka, det blir inte så här som en lag. Utan det kommer av sig själv. Det kommer av sig själv. Och ja, det blir ett nytt liv. Man får ett nytt liv genom att ta emot Gud i sitt liv och heliga ande i sitt hjärta. Till exempel som när jag tog emot Gud, mina svordomar försvann. Jag var jätteful i munnen innan. Men bara sådär, bam! Du vet, det blir en helig ande inom mig. Som all den här synden som man annars är van med att göra hela tiden, det skär sig liksom. Det skär sig. Ja, jag tror vi ska dra käk nu. Jag ska tänka på det. Lycka till. Har ni bibel eller? I skolan. Vill du ha en bibel? Nej. Du kan få en bibel. Jag har i skolan. Gratis. Skolan. Min vän. Ta en sån här eller? Ja, tack. Ja. Tack så mycket. Lycka till. Du med. Gud välsigne er. Det har inte med Jesus att göra. Det har med liksom en fantasi. Kristus, när man tar emot honom, han förvandlar oss och han befriar oss. När man släpper in den heliga ande, då blir man en ny skapelse. Att tillhöra Jesus, det betyder att låta Jesus vara Herre över våra liv. Att vara i en församling, det är jättebra. Att läsa Bibeln, det är jättebra. Att ta emot nattvarden, Herrens kropp och blod, det är fantastiskt. Att lovprisa och allt det här. Men om jag inte öppnar mitt hjärta för honom, så är jag namnet kristen. Men då blir man inte räddad för det. För vem är det som ska förlossa mig från onda andar och syndens makt om inte Jesus gör det som så? Om sonen gör er fria, då är ni sannoliken fria. Även om man har sin egen pappa som en apostel, eller profet, eller pastor, eller vad enda är, det räddar ingen. Vi har profeter i Bibeln, deras barn gick förlorade. Jesus sa, den som vill följa mig, det är en fri vilja. Och om jag vill följa Jesus så måste jag komma och säga till honom, jag vill följa dig. Jag kan inte göra det av mig själv. Jag är svag, hjälp mig, följ mig med din heliga ande. Rena mig så jag kan tjäna dig, befria mig. Gud kommer göra det. Gud kräver inte från oss. Han lägger framför oss en sån här värsta lista och han säger, gör det här, gör det här, gör det här, gör det här för att du ska komma in i himmelriket. Det är inte sant. Om jag kan göra någonting av mig själv för att komma i himmelriket, då har Jesus dött i onödan på korset. Jesus kom för att uppfylla vad lagen vill ha. Lagen vill ha rättvisa. Guds rättvisa dömer oss med evig eld. Men hans nåd och sanning, lät hans kärlek honom komma i mänskligt i en stad och ta våra synder på korset. Så om jag släpper in honom, jag blir räddad inte av att jag förtjänar detta. Det är på grund av Jesu dyrbara blod som rann för mig. Det är denna blodet som vädjar för oss. Det är denna blodet som kan rena våra samveten och rena oss från alla våra synder. Amen. Det är inte någonting vi kan göra och upprepa massa böner som av Gud är dyrkade. Det tror jag att de upprepar, de sitter och håller någonting sån här och rullar med den. Eller fram och tillbaka, eller de ska bara kladda på en sten. Eller bara de ska sitta och kyssa en tavla, eller de ska fastna på en, eller de ska komma och sitta framför fötterna på pastor och bara, snälla, hjälp mig att jag ska få förlåtelse. Det är inte sant, för Bibeln säger alla som tog emot honom, han gav dem rätten att bli Guds barn. Ingen har gått till Kristus och han har förkastat honom eller henne. Ingen.
inte en enda. När Maria föll framför hans fötter i Simons hus, hon grät. Han sa till henne, gå igenom mina lärjungar eller genom pastorerna för jag ska förlåta. Han bara, min dotter, dina synder är förlåtna, var inte rädd, gå med frid. Alla som rörde vid honom, han helade dem. Idag vi kan inte röra vid Jesus på ett fysiskt sätt, men vi kan röra honom med vår tro. En kvinna, hon blödde i 12 år. Människorna idag i församlingen, de blöder. De mår skitdåligt för att de har satt sitt hopp på människan som förändrar sig. De har satt sitt hopp på människorna som sviker, vi sviker och andra sviker. Men Gud sviker inte. Men när hon sa, om jag bara rör hans mantel. Så du behöver ingen mantel idag. Hela Guds rike kan falla över varenda en av oss som vi säger, Herre, förbarma dig över mig, jag vill leva för dig. Bara så, bara så. Enkelt. Två stycken gick in, den ena hade värsta lista i sitt huvud. Jag tackar dig för att jag fastar och betalar tiondedelen. Och han bara babblar. Den andra, han sa, Gud, var med nu, jag är syndare. Han förlät honom på plats. Idag människorna, de har tagit det här som en babbel. Gud var med syndare. Gud var med nåd, jag är syndare. Gud var med... De här kommer bli dömda, vet du varför? För Gud kommer för att rädda syndare. Och genom Jesu ande och blod, de ska rättfärdigas. Vi som tar emot Jesus, vi har Kristi rättfärdighet. Vi är nytvättade, helgade, befriade i Kristus. I mig själv har jag ingenting. Om någon kristen går ut och säger att han är syndare, han kommer bli dömd. Så vad har Gud gjort? Ingenting. Man måste akta sig för det här när de säger till dig, jo, säger att du är syndare. Nej. Jag är nyskapelse, jag är befriad, jag är helgad genom Guds ande och Jesu blod. Det är mitt gamla. Det är inte mitt nya. Man måste kunna skilja när man har rätt kunskap om vem Herren är, man blir fri. Vet du varför de manipulerar människor för att de ska betala? Men de kommer att betala dit på slutet. För Guds dom kommer inte förvarma sig över dem. Förstår ni vad jag menar? Jag vill bara säga till er, titta på mig. Jag säger att vi ska lämna församlingen när ni går till församlingen. Jag bara säger till er, släpp Jesus. Ingen har älskat er som Jesus. Det är ingen slump att vi står här, mina älskare. Förstår ni? Herren älskar er. Mamma och pappa kan sova. Men Gud sover aldrig. Förstår ni vad jag menar? De kan lova saker och det händer ingenting. Har ni sett, även när vi är med dem, det är någonting som skriker inombords, det är tomhet. Det är bara Gud som kan fylla den här tomheten. Vet ni varför den här tomheten kom? På grund av att vi gick våra egna vägar. Jag vill hitta mitt eget liv, min framtid, mig och jag. Mig och jag. Och så man skaffar sig familj och man gör allt det här och man tror att det här som kommer fylla tomhet, det är inte sant. Det var Guds heliga ande som kan fylla vår tomhet. Gud älskar er jättemycket. Han har älskat varenda människa innan han ens skapade dem. För han har alltid varit och är kärlek. Han visste innan du född. Ja, bro. Har ni släppt Jesus i er hjärta? Har ni sagt, kom in i mitt hjärta? Har ni sagt? Jättefint, men har du sagt, kom in i mitt hjärta? Följ mig med din heliga ande. Jag vill leva för dig, jag vill vara din lärjunge. Har ni sagt det? Har du sagt det? Vill du säga det? Säg bara efter mig, min Herre Jesus Kristus. Stäng dina ögon och du pratar med Herren inte med dig. Tack för att du gick till korset för min skull. Här är min kropp, själ och ande. Ta dem. Helga dem för ditt namns skull. Rena mig från alla mina synder. Och hjälp mig att vara din lärjunge. Att älska och förlåta så som du älskar och så som du förlåter. Hjälp mig, Herre, att följa dig och älska dig av hela mitt hjärta. I Jesu namn. Amen. Herre, våra prisar och ära ditt heliga namn som är över alla andra namn till din dotter. Jag ber att du fyller den här lärkärn med din heliga ande. Beskydda henne från all orenhet i denna världen. Bevara henne, Gud. Bevara henne i din sanning och helga henne i din sanning, ditt ord är sanning. Förhärliga Kristus Jesus i henne och genom hennes liv. Låt henne vara en sann redskap i dina mäktiga händer. Jesu namn, jag ber att du drabbar henne och fäller henne med din heliga namn, din kärlek och din frid och din glädje. Beskydda henne, Gud, från den onda. Vi har också sett en skåne.
varit där och emellan och på dit. Jag har bara kyrkan, gamla utan kyrkan. Ja. Vi har en kanal som heter Sandy. Kan vi Tack Jesus. Halleluja. Halleluja. Prisa Herren. Herren Gud har tagit mänsklig gestalt och offrat sig för varje människa som är här. Jesus dog en gång för alla människor, så att ingen ska behöva gå förlorad. Jesus vill att alla människor ska bli räddade. Det är för dig han har dött. Det är för dig personligen han har dött, så att du ska få liv. Liv, du vet inte vad det innebär. Du vandrar i din egen godhet. Men människan är inte god.
Människan har hat, bitterhet, avund, svartsjuka, ljuger, stjäl, tar saker som är Gud. Trots att du fått saker från Gud hela ditt liv, så tänker du fortfarande, men Gud har inte gjort någonting för mig. Det är jag som har gjort allt det goda i mitt liv. Men det stämmer inte. Gud har skapat allt det här. Bibeln säger att han sammanvävde dig i livmodern. Att det var han som gjorde detta. Han har skapat varje människa i sin avbild. Kropp, ande, själ. Du är en andlig varelse. Du är inte bara kött. Det här köttet kommer en dag lämna. Du kommer att dö i köttet. Men du behöver få dina synder förlåtna innan dess. Gud älskar dig så mycket så att han själv tog mänsklig gestalt för din skull. Så att du ska kunna få livet. Livet är i en relation med Gud. Du har alltid varit skapad för den här relationen. Den är i obeskrivlig frid, kärlek och tacksamhet till Gud. För att han själv behövde ta mänsklig gestalt och offra sig för dig. Det är för dig han dog i kroppen. Det betyder inte att Gud dog. Det betyder att han offrade kroppen. För enligt judisk tradition så behövde det ske ett offer för att synderna skulle bli förlåtna. Det här var en symbol, en bild för vad Herren Gud själv skulle göra för dig. Jesus gjorde det här för att du ska kunna få glädje, frid, kärlek. Relationen med han som är alfa och omega, han som är början och slutet. Han som skapat dig och skapat allt. Människan lever i en andeverklighet. Människan ser inte ens sin värsta fiende. Satan jobbar 24/7 med att få dig till helvetet. Han och hans onda änglar. Demoner numera kallat. Jesus älskar dig. Jesus älskar varje människa. Alla är älskade av Gud. Alla är älskade av Gud. Varenda människa är älskad av Jesus. Men människan har syndat mot Gud. Vad innebär det? Människan har gått sin egen väg. Människan tror att man själv är god. Fast du inte vet någonting om var du ens kom ifrån. Du går runt och tror att du har gjort allt gott i ditt liv. Du har inte ett enda bevis för att du någonsin gjort någonting gott i egen kraft. Gud har ständigt försett för dig. Gud har skapat allt det här. Han vill dig bara gott. Han har tagit mänsklig gestalt och dött för din skull. Så mycket älskar Jesus dig. Så mycket älskar Gud dig. Bibeln innehåller över 333 profetior om vem Jesus skulle komma och vara när han vandrade här. Han uppfyllde alla dem så att du kan vara säker på att han är Gud. Han har gjort detta så att ingen ska kunna säga att jag visste inte. Allt det här är skapat. Du kan se med dina blotta ögon att allt det här är skapat. En stor smäll skapar inte liv. Visste ni att han som kom på uttrycket Big Bang, han trodde inte ens på att allt skulle uppstått av en stor slump. Han trodde inte på det. Varför går du runt och tror att du kommer från en apa? Du har aldrig sett evolution. Det finns inte ens några bevis. Det är på grund av att människan hellre vill tro lögnen. Jesus älskar dig.
Han gör goda saker för dig varje dag. Men du har fått ett fritt val. Människan har en fri vilja. En fri vilja att välja lögnen och gå förlorad. Eller komma till Herren Gud och få förlåtelse och få livet. Alla här undrar vad som är meningen med livet. Och ingen kommer fram till någonting överhuvudtaget. Eftersom att du har inte sanningen. Sanningen bor inte i dig. Sanningen är Gud. Och han kan ta sin boning i dig. Den heliga anden kommer att bo i dig. Gud själv kommer att bo i dig. Du kommer få tillbringa evigheten med Gud som är ren kärlek. Men det här är ett fritt val du har. Gud kommer inte tvinga någon. Han är inte sån. Men han vill att du ska bli räddad. Han vill att varje människa ska bli räddad från sina synder och få liv. Det som är i glädje, frid, kärlek. Människan vet inte ens vad detta är. För människan utgår ifrån en illusion som kallas jaget. Jaget vill bara sitt eget bästa. Jaget gör massa goda saker som Gud gör genom dem. Men människan tar äran för allt som är gott som är från Gud. Jesus vill frälsa din själ. Han vill rädda dig. Han vill ge dig ett liv i honom själv. Han som är kärlek, frid, glädje. Han är obegränsad. Han går inte att beskriva. Herren Gud är ren kärlek. Och han är den enda som är god. Hur kan det här vara möjligt? Jag som har trott att jag är god, tänker människor. Men du vet ingenting om någonting. Du vet inte någonting om en enda annan människa. Gud som är ren kärlek. Han som ser allt. Han som vet allt. Han gör gott. Och han vill att du ska bli frälst. Om du bara vänder om och tror evangelium. Om du med din mun bekänner att Jesus är Herre. Och i ditt hjärta tror att Gud uppväckt honom från de döda. Då ska du bli frälst. Det här handlar om en levande relation med Gud. Det är inte så att här vi står här och predikar om att gå till kyrkan. Kyrkan är ingen byggnad. Kyrkan är Jesu kropp. Du får en levande relation med Gud. Gud är en relation. Gud är tre i ett. Fader, Sonen och den Helige Ande. Det är en vilja. En vilja. Gud är en. Och han vill att du ska få en levande relation med honom. Vänd om och tro evangelium innan det är för sent. Jesus kommer komma tillbaka. Han kom första gången för att frälsa människan. Han kom första gången för att du ska kunna bli räddad. Du som inte ens vet var du kommer ifrån. Du som skakar på huvudet trots att du aldrig har vetat någonting om någonting överhuvudtaget. Han kom första gången för att du ska bli räddad. Hör du som har öron. Jesus kom första gången för din skull. Det är för dig han kom. Andra gången så kommer han komma tillbaka för dom. Då är det för sent att vända om. Jesus vill frälsa din själ idag. Om du vänder om och tror evangelium så får du liv. En levande relation med Gud som är kärlek, som bara vill dig det bästa. Som alltid velat dig det bästa. Som älskar dig med en obeskrivlig kärlek. En kärlek som gjorde att han offrade sig på korset så att ingen ska behöva gå förlorad utan få evigt liv. Halleluja! Vi
tackar Herren. Han har all makt över himmel och jord. Prisat vår Herre Jesus Kristus namn som är över alla andra namn. Halleluja. Jesus har all makt. Hans namn är över alla andra namn. Han har vunnit seger. Namnet Jesus över alla andra namn. Han har vunnit seger på korset. Satan är besegrad genom vad Jesus har gjort på korset. Jesus har makt. Han har all makt. Han har vunnit seger på Golgata. Jesus har makt. Han har all makt. Han har vunnit seger på Golgata. Det är blodet som ram på korset. Det kan rena oss från våra synder. Jag ska läsa med er, mina älskade, vad Bibeln säger. När den beskriver synden på ett djupare sätt. Så står det i Romarbrevet kapitel 1. Från vers 18. Guds vrede. Guds vrede. Guds vrede är uppenbarat från himmelen. Över all ogodaktighet och orättfärdighet hos människor. Som i orättfärdighet undertrycker sanningen. Det man kan veta om Gud. Det man kan veta om Gud är uppenbarat bland dem. Eftersom Gud har uppenbarat det för dem. Ända från världens skapelse syns och uppfattas. Hans osynliga egenskaper, hans eviga makt och gudomliga natur. Genom det verk som han har skapat, därför är de utan ursäkt. Trots att de kände till Gud, de prisade inte honom som Gud eller tackade honom, utan de förblindades av sina falska föreställningar. Så att mörkret sänkte sig över deras oförnuftiga hjärta. Detta läser jag från Romarbrevet kapitel 1. Det där är Bibelns budskap. Lyssna noga. De påstod att de var visa. Men de blev dårar. De bytte ut den odödliga Gudens härlighet mot bilder av odödliga människor. Av fåglar, fyrfota djur och kräldjur. Därför utlämnade Gud dem och deras hjärtas begär. Så att de orenade och förnedrade sina kroppar med varandra. De bytte ut Guds sanning mot lögnen. Och dyrkade och tjänade det skapade istället för skaparen. Han som är välsignad i evighet. Amen. Därför utlämnade Gud dem åt förnedrande lidelse. Lyssna noga nu. Deras kvinnor bytte ut det naturliga omgänget. På samma sätt. Då lämnade männen det naturliga omgänget med kvinnan och upptändes av begär till varandra. Men gjorde... Du måste sänka även tillståndet. Det är decibelnivån. Jag har 83. Jag har 83 decibel. Jag har en svickare. Gå fram. Jag har en. Han har dem där. Så jag fortsätter att läsa, mina vänner. Men ju det ska bli... Du stoppar inte det. Det är högre. Nej, man måste stå. Det gör det. Okay, jag kan sänka. Står det här? Hur låter det här nu när jag pratar? Kolla på mätaren. Om jag pratar så här. Herren har all makt. Jesus... Det här är till. Jag vet vad jag... Polisen har alltid sagt, för det är till. Det är till. Så det står att de upptändes med begär till varandra, mina vänner. Män gjorde skamliga saker med män och de fick sin rättvisa straffet för deras villevarelse. Eftersom att de inte satte värde på kunskap om Gud, utlämnade Gud dem åt ett ovärdigt sinnelag. Så att de gjorde sådant som man inte får göra.
De har blivit fyllda av all slags orättfärdighet, ondska, girighet och elakhet. De är fulla av avund, motlöst, stridlystnad, svek och illvilja. De skvallrar och förtalar. De hatar Gud och brukar våld. De skvallrar och skriker. Och de är påhittiga i det onda, olydiga mot sina föräldrar, vettlösa, trolösa, kärlekslösa. De känner mycket väl till Guds rättvisa dom. Det är fortfarande för. Inte här, han vill att du ska stå där. Det, det stämmer inte, man mäter det på det sättet. Jag har mätt industrin. Jag har inte koll på det. Ända gör de sådant. De samtycker dessutom till de andra som gör detta, mina vänner. Idag mina älskade. Härifrån till den, och härifrån till den, och härifrån till den, det är till, inklusive den. Jo, det är så. Du kan få ha det. Jag ljuger mig. Hur fan har deras fota tillstånd? Va? Det är polisen. Det är polisen. Det är helt jävla orimligt att de skulle ge tillstånd för veckor. De har ju inte det. Det är inte för veckor, måndag till fredag. Det står måndag till fredag. Men vad står det? Måndag till fredag. 4-6. 4-6. Så mina älskade, jag vill att ni ska veta allihop att när Gud uppenbarar våra synder, han ger oss möjlighet till att vända om. Gud vill inte att människorna ska gå förlorad. Han älskar oss med evig kärlek. Det är därför Jesus tog våra synder på korset. Idag vill jag säga till dig, oavsett var du befinner dig någonstans och vad du lider av och hur stora dina synder är, Guds nåd och kärlek är större. Du kan bli pånyttfödd, du kan bli förvandlad och helgad om du tar emot Jesus i ditt hjärta. Jesus älskar var och en av oss, mina vänner, och Jesus vill inte att någon människa ska hamna i evig eld. För Gud har inte skapat helvetet för människor. Han har skapat den för Lucifer, den fallande ängel och hans onda änglar. Men genom att vi förhärdar våra hjärta och inte vill vända om och ta emot Guds kärlek, för att kärleken har en definition. Kärleken har en definition, kärleken är sann kärlek. Kärleken vållar inte skada till mig själv eller till min nästa. Kärleken är inte högmodig, kärleken inte är upprorisk. Och kärleken som kommer från Gud, den är ovillkorlig och gränslös. Den kan upprätta oss och befria oss. Den kan förvandla våra liv. Den kan ge oss ett nytt hjärta, ett nytt sinne. Den kan ge oss nåd att kunna förlåta dem som har gjort oss illa. Och de som har utnyttjat oss. Och denna kärleken kan läka våra sår, mina vänner. Det finns en sann hopp. Det finns en förnyelse och befrielse och upprättelse i Kristus Jesus vår Herre. Inte i någon religion. Inte någon tradition eller massa upprepande böner eller någon religiositet som man gör varje dag som kan göra att man känner en börda. Det är inte på det här sättet. Det finns ett hopp. Jesus älskar var och en av er, mina vänner. Han kan rädda, han kan befria, han kan förlåta våra synder, men det finns ett villkor. Vi måste vända om. För det står att alla som tog emot honom, han gav dem rätten att bli Guds barn. Har ett jämnt flöde. Då är det ett jämnt decibel. Men han höjer rösten, då ökar decibelen. För att det här är alltså Guds vilja, att var och en som vänder om ska bli räddad. Jesus sa det här i kapitel 10, vers 10 i Johannes evangeliet. Jag har kommit fast för att de ska få liv. Och liv över flöd. Min vän, denna tomheten som finns inombord, det kan ingen fylla förutom Guds kärlek. Eller hur? Du kanske lider på grund av att du inte har fått den kärleken som kan mätta ditt hjärta. Kärleken är inte känslor som förändras. Kärlek är inte en massa känslor som förändras. För Guds kärlek förändras inte. Känslorna förändras. Tiden förändras. Människorna förändras. Allting förändras. Men Jesus kärlek förändras inte. Man kan bli befriad, man kan få nåd, man kan få barmhärtighet, man kan bli försonad genom vår Herre Kristus Jesus och vad han har gjort på korset för våra synder. Jesus älskar er, mina dyrbara vänner. Jesus älskar er, mina dyrbara vänner. Och man kan be till Jesus, han kan förlåta våra synder och befria oss. Han kan rädda varenda en. Han har
Det står, idag är frälsningens dag. Om ni hör Herrens röst, förhärda inte era hjärta. Mina vänner, Jesus kommer komma tillbaka till en tidsfråga. Och Jesus kan rädda, han kan förlåta, han vill ta emot varenda en av oss. Min bön för var och en av er, inklusive väktare, för vi tackar Gud för de väktare. Så min bön som jag vill avsluta med här innan vi fortsätter evangelisationen, för varje väktare här, varje sekuritas, varje person här som hör mig då, må Herren Jesus välsigna er, mina vänner. Jag ber att Gud ger er nåd och fyller er med sin heliga ande och fyller er med kärlek som ingen annan kan ge, frid och glädje och välsignelse. Vi välsignar er, mina älskade vänner. Vi välsignar denna platsen och varje människa på denna platsen, oavsett var du kommer från, du ska veta att Gud älskar dig. Gud älskar dig, min vän. Herren älskar dig jättemycket och han har en god plan för dig. Han kan verkligen rädda dig och kalla Herrens namn, för tiden är nära. Namnet på över alla andra namn, det är Jesus Kristus. Var välsignad, mina älskade, och må Herrens nåd vara med er. Amen. Ja, absolut. Men om jag ställer mig långt bort från det, ni är så älskade allihopa. Oh, vet, det finns en Gud, det finns en Gud som älskar er. Det finns en Gud som älskar er. Som när man vänder sig till honom, han befriar er, han förlåter er, han sätter er fria. Han sätter er fria från allt som ni sitter fast vid. Från all den här aggressionen ni har, som jag känner den när ni kommer emot mig. Det är du som har aggression på kroppen. Nej, men jag vill bara säga att det finns frid. Jesus. Okay. I Jesus Kristus, det finns fri. Kan jag prata klart nu när du ska göra det? Du är min son. Du är 30 år. Du blir våldtagen av en man. Du avbryter mig varje gång. Abort är ett mord. Men du, hade du som 13-åring?
skandalerande. Om du tycker att han bara, har jag en fråga här, jag vill att du svarar på den frågan. Hade du som 13-åring som blivit våldtaget och ska ha gravid sagt, ja men jag tycker inte göra abort så det är emot. Hade du sagt det? Om jag hade blivit gravid så är det chans att jag riktigt dör för att det barnet ska också antagligen dö för att det är klart. En 13-årings kropp klarar inte av att föda. Vad har barnet med det här? Vad har barnet med det här? Det går nästan alla barn gör. Barn är inte med det här att göra. Det var precis som den här barnet. Om jag skulle bli gravid nu, skulle jag och barnet dö i förlossningen. Det är inte här att under blodet, Satan, jag binder dig i namnet Jesus Kristus som är över alla andra. Alla andra i blodet, under blodet, i Jesu namn. Vilket recept är det på bordet? Ja, men jag kan få ett papper. Eller måste man betala för? Flesta av er är antastade. Ni är antastade och ni mår dåligt. Ni kan bli hela. Ni kan få helande upprättelse. Jesus älskar er och kan rädda er. Men inte Jesus. Jesus har alla, han kan göra allt. Han gjorde det med mig, han gjorde det med dem, han gjorde det med bara en, han kan göra det enbart. Var och en som verkligen kommer till Jesus och säger Herre, fyll mig med din kärlek och förlåt mig mina synder på riktigt och menar det. Han befriar en och han läkar våra sår, han kan upprätta oss. Det finns hopp i Kristus Jesus. Djävulen är en lögnare och djävulen har lurat er och han har bundit er. Ni kan bli fria, för det är onda andar är ingen lek, ni kan bli fria. Djävulen vill att ni ska hamna i helvete, men Gud älskar er och han vill rädda er. Han vill rädda er från mig. Jag har en fråga. Om jag skulle bli gravid nu, skulle min kropp inte klara av det och barnets kropp skulle inte heller klara av det i förlossningen, skulle både jag, det finns en chans att både jag och barnet dör. Är det bättre då att jag och barnet dör eller att bara barnet dör? Hämta till mig beviset på det du säger, att du skulle dö om du skulle låta barnet komma. Ja, men min kropp, en 13-årings kropp kan inte klara av att föda ett barn. Det finns bevis. Du skulle behöva det. Nej, jag sa enligt henne, för det är hon som beskriver det här, enligt henne. Att det är hon. Och det är en gudomligt bevis att ingen synder är med Guds rike. Nej, jag är en man. Jag skapades för att vara en man. Och när Gud skapade Adam, han skapade Eva till honom. Jag skapades för att vara lesbisk och non-binary. Jag ska inte... Bibeln skapade en man. Vill du verkligen läsa det? Ja, det är okay. Metallbibeln. Ge henne. Alltså, jag tycker det är jättebra att du är fri från allting sånt att du har så Jesus har befriat mig. Jag plågades, förstår du? Jag hade också så. Jag mådde också jättedåligt. Jag var också deprimerad. Jag ville ha också kärlek. Men det var ju inte synden som gav mig kärlek utan en massa känslor som rädde. Det var ju Gud när hans heliga ande kom över mig. Och jag kärlek. Men jag är ju kristen. Jag tror på Gud. Jag är troende, men jag är fortfarande det finns inte sånt. Det är mot livet. Du kan inte vara kristen och vara emot Kristus. Jag har varit kristen i alla fall. Jag är här. Jag står ändå här. Men existerar det inte? Det finns. Men enligt Bibeln och vad Jesus säger, du är kristen. Vänta, får jag bara fråga dig? Okej, så du... Tolkar du att ha sex med någon och att vara kär i någon är samma sak? Du behöver inte ha sex med någon för att det ska vara kärleksfullt. Även fast det är skapat för att vara den sanna kärlek, så är den sanna kärlek som kommer från Gud. Den är ovillkorlig, den är helig, den är gränslös och oändlig. Just nu? Alla videor. Alltså
gör och så, du? Man, ska jag svara eller inte? Ja, för du gav mig en fråga. Prata. Ja. Så när man vänder om från sina synder, man blir en nyskapelse, man får ett tankesätt och den heliga andra, man blir fri från onda andar och syndens makt. Då kommer jag kunna älska min medmänniska och jag älskar Gud av hela mitt hjärta, att jag inte vill vålla skada till mig själv utan någon annan. Men synd är en ond, det är ond mot mig, mot andra, och det är ett uppror emot Gud. Så när vi pratar om den sanna kärleken mellan en man och kvinna, så ska de fungas i äktenskap, i kristen tro mellan en man och kvinna. Det var Gud alltså. Och så förstår man vad det är? Utöver det är ju en synd. Jesus sa när en man gifter sig med sin kvinna, han lämnar sin familj och båda två fogas och de blir ett i Gud. Man och kvinna, det står alltså, inte. Just jag personligen, jag är tillsammans. Ni är Jesus och Bibeln kom, ni. Inte bara. Vänta, får jag prata? Ja, ni hatar Gud, ni brukar vara under det. Okej, okay, jag är tillsammans just nu med en kille. Ja, det kanske bara är så att, just nu, jag är 15 år, det kanske bara är så att jag känner att jag har känslor för en kille. Känner. Ja. Gud kärlek är inte känslor, Gud kärlek är sant. Ja. Den kan helga våra känslor, ja. Den kan låta får oss ha rena känslor. Får jag bara prata klart? Känner, man kallar känslor. Och i Sverige jag bara... kan man jobba med man vill, man får välja. Absolut, om man kommer till en generik. Får jag bara säga klart, jag tänkte, okej, så fine. Jag är tonåring nu, jag kanske är jätteförvirrad i sexualitet. Snart, jag kanske blir kristen själv när jag blir äldre. Men just nu känner jag att... Det där är farligt det du säger, vet du varför? För vi vet inte om vi lever 5 minuter till. Ja, jag har exakt samma tankesätt. Det är just därför jag är så här, vi kanske inte lever om 5 minuter. Då ska jag göra det som jag mår bra utav. Just nu mår jag bra utav att vara tillsammans med min pojkvän. Ja, det låter mig. Ja. Nej. Du kan ta det här. Just nu, jag är jättekär i min pojkvän. Och jag är själv kille. Och liksom, jag kanske blir kristen när jag är din ålder. Men just nu är inte jag kristen. Så jag känner, vad sa du? Nej, jag är ingen tjej. Jag är kille, jag har bara väldigt ljus i röst. Vad är du född med? Jag är född med kul. Okay, jag är sen i puberteten bara, så jag har väldigt ljus röst. Det är väldigt många som misstar. Men vad heter det? Jag har en pojkvän, jag är kär i honom. Jag kanske inte är kär i honom om 10 år, om 5 dagar eller någonting. Men just nu så är jag liksom, jag är tillsammans med den här snubben. Hör du vad du säger? Ja. Hör du vad du säger? Ja. Kanske inte. Gud kärlek förändrar sig inte. Men man vet aldrig vad som den påverkas händer. Inte vad som sker i världen för människor. Den förblir. Mm. Det är därför vi behöver Guds kärlek. Men det kan också vara samma sak med dig. Att du gillar tjejer nu. Men tänk om typ 10 år. Då kanske du tycker om en kille. Det kommer inte hända. Vet du varför? Men man vet aldrig. Vet du vad det kommer inte hända? Vet du varför? För Guds kärlek är starkare än allt annat som förändras. Jag sa till dig Gud och hans kärlek förändras inte. Gud förändras inte, det är det. När vi förblir i Gud och han förblir i oss och hans kärlek, vi kan förändras, men han bevarar oss, han helgar oss, han beskyddar oss från den onde. Förstår du vad jag menar? För jag drivs inte av mina känslor, jag drivs av Guds kärlek. Mina känslor är under Guds kärlek, Guds kärlek bestämmer över det och som kommer inte tvärtom. Jag drivs inte av lust, jag drivs av Guds kärlek och hans ord. Jag är inte kristen, så för mig är det tvärtom. Jag var inte heller. Jag satt och menade och grät. Jag sa Gud om du finns och du har mikrofon, förlåt mig, sin du är rädda, men där Kristus kommer med mikrofon. Men vad heter det? Det är samma sak för mig. Jag är inte kristen. För mig så det jag drivs av, det är liksom kärlek, att må bra, plus man kan tänka sig sista. Du har hunger efter sann kärlek. Och det var Jesus som kan leda dig. Men det kanske är sann kärlek. Det vet man aldrig. Nej. Det är lust. Gud har inte skapat något ord. Ordet kom från djävulen och synden kom in till oss och vi börjar gå emot Gud. Jo, han finns. Hallå, han har inte frågat mig som jag ska. Förstår du? Det är fel. Vänta, alltså, vill du debattera? Vill du ha debatt om Jesus och allt jag tror? Man ser. Jag älskar tuttar. Alltså, tuttar är det bästa.
bästa som har någonsin skapat. Vadå, du kan ta inte vara det någon av oss. Fana på film på vad hon gör. För hon håller på att hålla så här. Jag ska rinna det. Ni kan säga det. Kära Jesus, förlåt våra synder. Kom i våra hjärta. Fri oss med heliga ande. Fri, med fred, med glädje, med glädje. Jesus. Jesus, du älskar oss så mycket. Du älskar oss så mycket. Jag har fått alla mina depressioner. Jag har fått alla mina depressioner. I Jesu namn. I Jesu namn. Du har fått alla mina depressioner. Vi vill inte bli filmade, de vill inte bli filmade. Fortsätt att filma, vi kastar din mobil i marken nu. Det är inte vad vi ska göra. Det är inget att filma. Vi vill inte bli filmade. Vi ska inte bli filmade. Vi vill filma det. Du har ingen rätt att filma oss. Nej, det har jag inte! Antidepressiva. Nej, du har inte.
Du har ingen rätt att filma mig! Fattar du det? De kan få stå själv och prata medan det händer. Jag vill inte hetsa andra, det är de som är hetsiga. Det är de som är hetsiga. Det är de som är hetsiga. Kolla hur de beter sig. Ja, men du beter inte så bra heller. Vad har jag gjort? Jag använder bara min rätt. De slutar filma dem. Det spelar ingen roll, vi har rätt i en allmän plats. Varför kan du inte upprätta lagen? De är här på en allmän plats. Jag är också på en allmän plats. Vi har rätt. Varför ska du stå på min rätt för? Det är ju de som är stående. Men det är det du gör. Jag bara försöker få dig att fatta
om du det är gör du en som sak... hittar, fatta min vän, att jag har rätt att filma. Det är jag har rätt att filma, men jag har rätt att filma. Men varför står du bara fortsätter om du vet om jag har du lyssnar på vad jag säger. Ja. Men om någon inte vill bli filmad... Jag kan fortfarande filma dem. Kan man inte respektera? Jag behöver inte. Du kan gå härifrån om du vill bli filmad. Om jag inte vill att någon ska filma mig, jag kan gå härifrån. Men vi är här lika mycket som vi är som andra. Vi är inte här för jävla små. Du behöver inte skrika. Nu blir det jätteoskönt när du skriker mot honom. Han är snäll, han är här. Vi är här för att det ska bli lugnt. Så du måste respektera, vi måste göra vårt jobb. Vi pratar med dem, vi pratar med dig. För vi vill att det ska inte bli någonting. Vi säger inte att du har gjort något fel, vi säger inte att du har gjort fel. Vi vet inte vad som har hänt. Så vi måste reda ut saker och ting. Men du måste behandla med respekt alla. Så om så säger du respekt, vi men pratar med dig. Men alla hopp. Men ja, vi vet inte vad som har hänt. Vi ska reda ut vad som har hänt. Men fram till det kan vi be dig att lugna ner dig. Vill du prata? Prata med oss. Ni är fara. Vi kan kommunicera. Vi är vuxna allihopa. Vi behöver inte hetsa. De är barn. Du är vuxen. För det första. Jag vet, bro. Jag vet. Men när de går in i kroppen på oss. Självklart ska det inte vara så. Det här är sjukt beteende det här. Vi ska inte acceptera det. Men vi kommer prata med dem. Men vi kan prata vuxens språk. Vi behöver inte skrika varandra. Absolut. Är det uppfattat? Absolut. Bra. Ja, lika mycket alla. Precis som er, som dem. Så vi vill inte ha illa någon. Vi vill inte prata. Vi bara tackar dig, herre. Låt oss avsluta med en bön här. Då kan vi fortsätta sen så att vi får till gudöven och sådär. Vår eviga far i himmelen, välsignad vara ditt namn. Vi tackar dig för din nåd och din kärlek och din frid. Vi tackar dig för din nåd. Vi bara ber att du förlåter dem för de vet inte vad de gör. Vi ber att du förbarmar dig över dem. Vi tackar dig för den här dagen. Vi prisar och ärar ditt heliga namn Jesus Kristus. Välsigna, rädda och hela och upprätta. Vi tackar dig för poliser och sekuritas och väktare. Välsigna dem. Herre, vi ber för dessa själar att du möter dem, att du läker deras sår. Att du förbarmar dig över dem. Och låt ditt namn alltid bli förhärligad och ärad. I Jesu Kristi namn, vi tackar dig för det som du har gjort och det du kommer göra framöver. I Jesu namn, amen. Som jag alltid pratar med er. Dela den här, lägg fingret på den, tummen, och dela den med de andra. Och be för dem, be för oss också. Vi kommer att fortsätta att be, vi kommer inte att avsluta. För vi måste fortsätta, vi älskar dem, vi måste fortsätta och be för dem att Herren välsignar dem, för de vet inte vad de gör. Jesus har all makt, halleluja, amen.